Stockvändaren är ett oumbärligt redskap vid sågverk och i arbete med tunga stockar. Dess fjäderbelastade krokar och tvådelade design medför att du har hela tiden stocken i ett fast grepp. Stockvändaren är ergonomiskt konstruerad så att du kan vrida en kort bit i taget och arbeta med knäna, vilket skonar ryggen och gör dig otroligt stark.